Välkommen att bekanta dig med hållbara energilösningar och solenergi. I den här videon ska vi undersöka en av de viktigaste komponenterna i systemet, det vill säga växelriktaren eller invertern. En växelriktare eller inverter är en anordning som omvandlar den likström som panelen producerar till växelström, så att den kan användas i elapparaterna i hemmet eller om förbrukningen är liten så kan överskottet matas in i det riksomfattande elnätet. Det finns många olika tillverkare som gör dessa i många olika typer, storlekar och effekter. När systemets inverter är ansluten till nätet så går den i takt med nätspänningen. En av de viktigaste egenskaperna är ö-skyddet, anti-island protection, som ser till att strömmatningen, till exempel vid elavbrott, bryts om nätspänningen försvinner. Det här är av stor betydelse för säkerheten, till exempel då nätet eventuellt underhålls. Så att det inte går så att solenergisystemet matar in energi i nätet och ger upphov till en spänning i nätet där underhållspersonerna håller på att jobba. Det här skulle vara en stor risk för arbetssäkerheten. Systemet fungerar alltså inte om det inte kommer ner från elnätet. Det går alltså inte att tänka att ett sådant här traditionellt nätanslutet system vid elavbrott fungerar som reservströmskälla. I det fall behövs det extra komponenter i systemet om man vill använda det i det här syftet. I dessa moderna modeller är verkningsgraden mycket hög, 98%. Och man har lyckats ganska bra alltså med att minimera förlusten. Det finns modeller som lämpar sig för såväl inom som utomhusbruk och i olika effektklasser som bestäms enligt hur många paneler som behövs i systemet och deras totala effekt. Det föreskrivs att dessa ska uppfylla kraven i SFS-standarden som är en finsk standard eller versionskraven i den tyska standarden VDE. Alltid då man talar om el och åtgärder i samband med el så ska utrustningen förstås uppfylla standarder och installatörerna ska naturligtvis ha nödvändig behörighet. Om vi tittar på olika typer av växelriktare så finns det enfasinverters och de har en effekt på minst 1000 watt. Här ansluts inverter till nätet ena fas, vilket betyder då att det här systemet kan vid produktion bara utnyttja sådan utrustning som är ansluten till en och samma fas. I praktiken är detta det enda alternativet för små system. Sedan finns det trefasinverters med effekt på minst 3000 watt. Fördelen här är att man kan utnyttja alla tre faser. Det vill säga man kan utnyttja den producerade elen i alla elapparater i hushållet. Här inverkar grupperingen av elapparaterna, det vill säga till vilken fas olika apparater är anslutna och hur det används. Med andra ord kan det vara så att förbrukningen är större i vissa faser och när systemet producerar energi är förbrukningen mellan de olika faserna inte alltid optimal i förhållande till produktionen. Sedan har vi ännu mikroinverters och de är för en panel eller ett panelpar och deras minimieffekt är cirka 200 watt. Och med de här mikroinverters kan man optimera systemets produktion, det vill säga det minskar vanligtvis skuggningens effekt. Skuggningen av en panel inte påverkar hela systemet om man använder mikroinverters. Och också om man har paneler i olika väderstreck så där produktionen varierar enligt riktning så är det gynnsamt med en sån här mikroinverter. Nackdelen med mikroinverter så att de är vanligtvis aningen dyrare att skaffa. Och förstås alltid när man skaffar fler komponenter till systemet så ökar risken för fel och eventuellt underhåll. Här är en bild av en växelriktare som placerats ute i ett system i en sluttning. Och tittar vi på tekniken så ser vi att det skett en utveckling de senaste åren. Och naturligtvis, ju högklassigare en växelriktare är, desto större mängd elektronik och komponenter innehåller den, med vilka man försöker göra den så effektiv som möjligt. På bilden finns en mikroinverter för en solpanel.
När systemet fungerar normalt är de ganska underhållsfria. Och de flesta modellerna är naturligtvis väderbeständiga då panelerna finns utomhus. De kan också vara utrustade med exempelvis en display för visning av produktinformation och ett integrerat fjärruppföljningssystem som visar hur mycket energi panelen producerar. Även dessa är i drift när de är anslutna till elnätet, det vill säga till det här så kallade bassystemet. När det gäller systemets produktion och förbrukning av den producerade energin har de flesta växelriktare manöverknappar. Och med de här kan man slå på och koppla från ett motstånd i en varmvattenberedare. Då ställer man en effektgräns för invertern som bestämmer när manöverknapparna sluts eller öppnas. I till exempel ett eluppvärmt hus med en eldriven vattenberedare så kan gränsen för invertern fastställas till att när panelerna producerar en effekt på över 2 kW så kopplas manöverknapparna från och kontaktorn slår på vattenberedarens motstånd varvid den här energin då matas in till förbrukning. Det vill säga mängden el som matas in i nätet minimeras eftersom ersättningen för det är allt som oftast mycket liten och på det här sättet kan man öka den egna förbrukningen. I regel är det ju så att solelsystem är inte optimerade för att producera varmt tappvatten. Och därför är syftet med den här metoden att öka den egna förbrukningen. På motsvarande vis så öppnas manöverknappen sedan när man motståndet kopplas ifrån när effekten sjunker under den fastställda gränsen på till exempel 1800 watt. Då antar man att den producerade energin kan just då på bästa möjliga vis användas i andra apparater i hemmet och att mängden el som matas in i nätet minimeras. Dessutom kan invertern beroende på modell dela in ett PV-system i två olika fält. Här på bilden finns panelfält i två olika väderstreck och det här påverkar förstås den totala produktionen om systemen kopplas till en helhet. Här fungerar panelfälten på sätt och vis som två olika system, varvid deras produktion inte direkt påverkar varandra. När panelfältet är den mindre fördelaktigare riktningen producerar mindre har det ingen negativ effekt på systemet som har större produktion på grund av sin mer optimala riktning. På det här sättet kan man även minimera effekten av skuggning mellan olika panelfält. På de tidigare bilderna såg vi denna säkerhetsbrytare som ska installeras på en sådan plats mellan invertern och elskåpet att elbolagets anställda har tillgång till den. Så att de vid behov kan koppla bort systemet från nätet, till exempel vid underhåll. I vissa fall så installeras den här mellan invertern och panelerna och det är om invertern saknar en egen DC-frånskiljare. Den här brytaren ska markeras tydligt med en skylt, till exempel med en sån grön markering för säkerhetsbrytare till solelsystem. Det viktigaste vid uppföljning av ett system är uttryckligen uppföljningen av systemets produktion. Och det är här för att man kan försäkra sig om att systemet fungerar så som det är tänkt att det ska fungera. Här är några exempel från olika tillverkare om deras produktionsuppföljning. Först har vi Fronius mobilapp som visar den nuvarande produktionen, dygnets totala produktion och produktionen under de fyra föregående dygnen. Det är ganska enkelt att följa upp sitt eget system och dess produktion och försäkra sig om att allting fungerar som det ska med det här systemet. På det här sättet lägger man snabbt märke till eventuella fel och problemsituationer i systemet. Det är också enkelt att jämföra olika väderleks inverkan på produktionen och olika dygns produktionsinsemellan. Det här är SMAs motsvarande mobilapp. Och med den kan man bläddra genom hela produktionshistorien på dygns, månads och års nivå. Men det visar inte produktionen för ögonblicket. Förutom mobilappar finns det också en lösning för webbläsare varvid man kan via datorns webbläsare logga in sig i systemet och följa upp olika produktionsuppgifter från olika tidpunkter. Till exempel
växtförhållandens inverkan på produktionen. Det här var en kort översikt av komponenten i ett solelsystem och deras funktion i systemet. I följande avsnitt tittar vi närmare på olika typer av system och deras sammansättning och hur riktningen och skuggningen påverkar produktionen.